Här och nu befinner vi oss här innan show på Cinderella Helt Galet, Golden Hits Goes Party, Gretchen, alla är här. Och jag tänkte liksom hjälpa till här med folk som ändå inte är så talangfulla som jag och jobba lite med sång- och röstuppvärmning. Så här brukar jag göra varje dag. Och där fick jag både höjd, styrka och botten och tystnad på något sätt. Och där har jag... Ja, som ni hör. Och det kan ni göra hemma nästan var som helst, på bussen eller på spårvagnen om ni har en sån, eller ni kan göra det. Om ni har en husvagn kan ni gå in i den och göra det. Alltså man kan vara lite varstans. Så att det var dagens tips från Gretchen. Tack, music lovers.